Nu ska ni få träffa en professionell äventyrare. En person som tänjer gränserna för upplevernas skull. Galningen heter Johan Nilsson. Han har tidigare varit barpianist, designer och massör. Nu är han äventyrare. Och medan det går ut för Sverige så får äventyrarna luft under vingarna. Titta här. Farligt sa du, det är klart att det är farligt. Glaciärer spricker är alltid farligt, kyla är alltid farligt. Jag var rädd i nedförsbacken i Pyrenéerna när jag cyklade 80 km i timmen. Vi fortsätter så här. Igår kom han hem från Himalaya där han bestigit en 8000 meters topp. Detta tillsammans med Göran Kropp, dennes flickvän Renata Chlumska och den gamla skridskovärldsmästaren Thomas Gustafsson. Jag gick förbi en människa på vägen där som satt där och han satt kvar, om man säger så. Ja. Och det var väl lite jobbigt. Johan Nilsson, en ovanlig människa med ett vanligt namn. Johan, du som är en tuff och okänslig äventyrare, har du hunnit bråka med de här bekväma forskarna? Ja, jag känner mig inte så faktiskt tuff och okänslig för tillfället. Och ett litet fönster gick sönder på bostadsmodulen, så får man alltså... Ja. Och det där är resultatet? Det är resultatet. Har du varit med om någon olycka när någon ramlar ner någon glaciärspricka någon gång? Ja, i Himalaya var det när jag... Och Göran Kropp, Thomas Gustafsson var där. Man är försiktig, i alla fall jag är det. Och man är väldigt filosofisk. Det är väldigt vackert att vara där uppe. Det är ju risker och jag kalkylerar med de riskerna. Och jag tänker som ibland så är man ju dumdristig. Det är man ju alltid. Och ibland så tar man kanske lite för mycket risker. Men man måste kunna vara rädd. 90% av alla gångerna så kalkylerar jag med risken och så bestämmer jag att jag gör inte det här. Hur känner man sig när man står och tittar ut över Alaska? Jag måste säga att jag är så religiös man kan känna sig för att inte vara troende. Så. Varför är du ut för kicket av det här? Allt. Du värjer lite från att bli kallad äventyrare, inte sant? Ja, säger chefen om man äventyrar budgeten så är det klart att det är inte så bra. Men att äventyra är kanske inte riktigt så... Du har en negativ klang, tycker du? Ja, lite grann. Jag ser mer liksom upptäcktsresande och just det här med att man reser runt och ser världen, ser livet egentligen. Som... Är trygghet tråkigt? Det är klart att det ligger något som vi talade om förut. Det ligger också något i det här med att man vill söka spänningen lite grann i ett äventyr. Om att bestiga Hammarbytippen är inte lika kul som kanske bestiga Mount Everest. Nej. Så. Antar jag. Jag har inte bestigit någon av dem. Känner du aldrig ensam? Får du lite oerhört sällskapssjuk emellan? Det gör jag. Jag vandrade som sagt genom Alaska. Och då gjorde jag det med en god vän då. Och då var det å andra sidan, då var det mycket trevligare att vara själv. När man kunde ha någon annan med sig. Men nu när man är helt ensam, då är det, ibland kan det kännas ensamt och det är helt sant. Men man träffar så mycket folk på vägen. Men ensamheten ändå tycker jag är väldigt skön. För är man med någon annan så, jag får ju själv bestämma, vänster eller höger eller rakt fram. Ja, det tog ju längst tid att paddla till Afrika onekligen. Det tog ju 6 månader, 550 mil där. Så det var ju psykiskt sett var det jobbigt att bo ensam i tält i 6 månader. Fast alltså när du kommer då till sådana områden där nästan ingenting kan överleva. Mm. Alltså är inte det en tanke som finns i ditt huvud? Här är jag, här överlever nästan ingenting. Jo, alltså man känner sig lite avskärmad måste man säga, för att om någonting händer så är man väldigt ensam. Man sitter där med sin telefon och sin dator och alltihopa och sin mat och man tycker att alltihopa är jättebra. Cykla till Sara, jag menar, hur lång tid tog det? Det tog 52 dagar. Nej, nu är det stora ståtliga äventyr och det ska vara spännande och man ska få adrenalin. Ja, man ska jobba rätt hårt, man ska klättra och paddla. Jag fick göra lite olika resor varje år som jag har cyklat och klättrat och vandrat och nu låg paddling mig nära till hjärtat då. Mm. Resan går från Solna utanför Stockholm genom Göta kanal, Göta älv, kanalerna i Europa ut vid Marseille, sen Gibraltarsund och till slut Tanger i Marocko. Kommer du drabbas av hemlängd då? Det gör jag redan. Det gör man alltid liksom.
Hur lång tid tog det? Tog 6 månader ungefär. Vad är det som driver dig att cykla till Sahara, paddla kajak till Afrika, bestiga Mount McKinley? Det är en mäktig naturupplevelse. Jag har ju fått träffa människor över hela världen och uppleva saker som ingen annan får uppleva. Nej, jag har alltid velat flyga. Jag har alltid haft den här drömmen sedan jag var liten, flyga som en fågel. Och det här är liksom det mest fria sättet jag kan tänka mig. Jag vill nog visa mig själv lite grann. Liksom. Kan jag göra det här själv? Och då gör jag det. Äventyr är som att titta på rederiet. Har man en gång börjat så är det svårt att sluta. Men hur kom det sig att du började då? Du kom på tanken, första tanken? Ja, första tanken var bara att jag skulle slå mina kompisar på fingrarna för jag hade ätit jumpa. Det var väl mest det. Tack för det och lycka till i fortsättningen med allt vad du kommer att hitta på. Vad sägs om att flyga till Afrika i en gummibåt? Vad i hela fridens dag är det här? Det här är en flygande gummibåt kan man väl säga. Det är, aha, alltså, det är en gummibåt med propeller och med en drakvinge alltså. Aha. Vad ska jag med den? Den ska jag flyga med till Afrika. Jag vill ju göra nya saker, men hundsläde är en sak. Cykla, paddla, klättra, men det är så mycket olika saker som jag tycker om att göra. I want to do shorter expeditions. Resa och kunna skriva om det. To take the nature and to take the people and the cultures and the religions that I meet. Not only the a competition between A and B. It's just like what I see meanwhile. Ja, Johan ringer alltså direkt från Sydpolen, från Antarktis. Han ingår i en stor polarexpedition och har flera månader kvar på den här karga delen av vår jord. Det förenklar ju för mig exempel som just jobbar med sån här äventyrsproducering också, som reser runt, att kunna jobba så här också. Kunna skicka bilder till mig, skicka film via satellit och så. Mm. Har du alltid varit äventyrslisten? Nej, faktiskt inte. 4 år och det börjar ganska odramatiskt med vad faktiskt. Man måste, tror jag, vara lite mångsidig när man gör sådana saker. Man kan inte bara klättra upp på ett berg och sen komma hem och så genererar det någonting. Men däremot om man jobbar med olika företag, så om man testar deras produkter, håller föreläsningar, berättar om produkter och även att jobba exempel med foto, med film, så man kan ge ut böcker och göra vykort och posters och sådana saker, då kan man göra det. Upptäcksresande? Ja, hemskt gärna. It's like your job, this one. Oh, like, adventure is your job. Like working 9-to-5? Yeah. No, I can never do that. Det allra bästa tipset för någon som tänker göra samma sak, nämligen dra på cykel eller göra något annat. Det allra bästa rådet, vilket är det? Ja, det är väldigt enkelt. Det är bara dra.